Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. I år firar Voxnäsmacken 20 år i nuvarande regi. Och den 1 februari firades det med gratis kaffe och tårta till kunderna och massor av jubileumspriser på olika varor. Jajamensan, nu firar vi just Voxnäsmacken. Vårt aktiebolag fyller 20 år i år här så. Ja, du, hur länge har du varit där själv? Du har varit längre än 20 år, berätta. Ja, det stämmer. Det är något längre än så. 32 år faktiskt passerades i januari här nu. Jag började som 14-åring och springa som extring på helger och sommarlov och så vidare. Och sen blev jag kvar, även om det inte riktigt var tanken från min sida. Resan här då som har varit? Ja, den är rätt magisk egentligen. Grundutbudet är egentligen detsamma. Vi är här för att serva våra kunder och se till att de får allt det de vill ha till bilar och så. Men samtidigt har det ju, hela utbudet har ju utökats och tjänster. Och vi står på fler ben idag än vad vi gjorde 87 när jag började här. Men pratar om olika artiklar. Man tänker tillbaka så kan det varit en tidning, kan det kanske varit tobak, kan det varit bensin. Men nu är det ju allt. Ja, och det utvecklingen har tvingats så. Förr kunde man tjäna några lite pengar på drivmedlet, vilket vi knappt gör idag, och därför blir branschen så här. Vi måste utvecklas hela tiden och hitta nya ben att stå på, som sagt. Idag, för några år sedan så blev vi postombud eller lämnade ut paket bland annat. Och vi är relativt stora på bilvård fortfarande. Vi har egen verkstad till exempel, så det är ju rätt så unikt faktiskt nu, vilket inte var unikt för kanske 30-40 år sedan. Det är ju ett gött gäng kan man säga här också på värmländska, och det som har varit här många år, känner ju igen det nästan samma hela tiden. Ja, men så är det. Jag har haft otrolig tur med vår personal också som har varit fantastiskt lojal. Och team Voxnäs, vad macken brukar vi säga, och det stämmer verkligen. Det är extrem lagsammanhållning här. Och det går ju inte att missa här nu att det står Voxnäsmacken 2099. Vad tänker du på framtiden? Ja, det är en spännande framtid. Vi får väl se vad som må bli. Men vi hoppas och tror att vi får fira även 30- och 40-års jubileum. Det återstår väl att se. Ja, det är ju många kunder då som ni har träffat genom åren. Träffar om några år till. Absolut. Och det kan vi också säga att när vi började här och 99 startade vi firman, så var vi faktiskt lite bekymrade just för att vi hade så otroligt många stammisar som vi då upplevde som lite äldre. Vi tänkte att när det här börjar gå ut för då börjar det bli jobbigt för oss. Men nu har vi nya stammisar som liksom mig då börjar bli lite till åren. Så det är rätt fantastisk resa det också. Så det är en stor och trogen kundkrets som vi är otroligt stolta och glada över att ha faktiskt. Vad ger dig möjligheten här då? Säg tack till dina gamla kunder då. Absolut. Ett jättetack för att vi har fått varit med och serva er i hela 20 år, och vi hoppas kunna hjälpa er framöver också. Grymt! Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus.